Calcul, mai am un interior și o clemă, dar zic de la adevărat. Thank you. Thank you very much. Thank you. Faster than an hour. Yes, you can come, mate. We'll see you. So what is your opinion to the last minute of the Euro? Thank you. Eurooppa-parlamentti. It's today.
No? One more question. What do you think that Denmark is actually has an opt-out position on the enlargement of the Eurozone? What do you think about this? Are all these European countries ready for the enlargement? Well, I hope they are. We're in the position that we're outside the Eurozone, but we're wanting as many countries as possible to join the Euro if they're able to, and they have the political will to join, because the more countries joining, the stronger Eurozone. And even as an out country, it's a positive thing for us to have a strong Eurozone. But is it the right moment now? Because everybody, like the people in Europe, are wondering, like we had Greece and this crisis, if it's good to enlarge the Eurozone. Well, it depends on whether their economy is ready for it. And if their economy is ready and the political will is there, we're in favor of enlarging the Eurozone. We hope that as an out country, it will be an open Eurozone so that we can join the parts of it that we're willing to join from the Danish side. We've been joining every possible part of the Eurozone except the banking union that is possible, because it's in our interest to work as close to the Eurozone as possible. So an open Eurozone with the ability for us being outside to work together with them is the positive thing for us. Thank you very much. Welcome. Tšehhi vahel. I'm happy to see you again. This time, yeah. Eurozone. Are the East European countries like Bulgaria and Romania ready? First of all, I'm looking forward for today's and tomorrow's informal ECOFIN. There are a number of important items on agenda. Discussions about deepening economic and monetary union, capital markets union with emphasis on innovation and fintech. So as regards the questions, the deepening of EMU, as you know, President Juncker in his State of the Union speech announced several new initiatives, including of European Commission being more proactive, working with pre-accession countries, providing technical and in some cases also financial support. So working actively with those countries to ensure that they are ready for joining the euro area. Of course, it also depends on the countries themselves whether they are actively working towards this aim. And so far it must be said that from the countries you mentioned, Bulgaria has actually explicitly announced its interest to work towards euro accession. Why do we need a common finance minister for the Eurozone? Well, as regards the Minister of Finance and Economy, the idea which was outlined shows that there are many potential competences from fiscal surveillance to promoting structural reforms, building on our structural reform support service. But as a letter of intent, which was sent to the Council and Parliament, clearly outlines, this is one of the elements which we are putting forward with a 2025 perspective. But we have a Eurogroup president. Why do we need a minister? Well, in a sense, what Commission is now proposing for discussions, and I repeat, it's not something which we are putting forward immediately, but with 2025 perspective, it's more or less drawing with the experience of Foreign Affairs Council, where we have similar structure, where High Representative of Foreign Affairs, which is chairing the Council structure, is also the Vice President of the Commission. Thank you. Asepresident Dombrovskis. Nice to see you once again.
is being... Yes. I think there was some events. I don't remember, 7 years ago. Events by Estonian government. So that's why. Yeah. Okay. Thank you very much, and then... Okay. Thank you. See you later. Ska Sverige tvingas in i euron nu? Nej, det är upp till svenska folket att bestämma om och när Sverige går med i euron. Ingen annan. Pierre Moscovici, han tog ju delvis ner när han kom i morse hit det uttalande som Juncker gjorde i höstas. Vad säger du? Han är nog van att höra mig. Vad tycker Moscovici är van att höra mina ståndpunkter här. Vad betyder det? Vad handlar det? Vad sa du? Ja, om man är van att höra den här ståndpunkten kan du utveckla det. Nej, men det är klart, Moscovici har ju suttit på många möten med mig där jag har varit väldigt tydlig med att det är svenska folket som bestämmer om och när Sverige går med i EU, ingen annan. Ja, förlåt. Han har suttit på många möten med mig där jag har varit väldigt tydlig i den svenska ståndpunkten. Det är det svenska folket som bestämmer om och när Sverige går med i euron, ingen annan. Vad tycker du om det som Juncker sa i tisdags, eller onsdags? Jag tycker ju att det är Sverige som bestämmer här och ingen annan. Bankunionen då? Ja, där är det också naturligtvis upp till Sverige om vi vill gå med. Och där är ju både vi och den danska regeringen nu startat en översyn för om det skulle vara lämpligt för Sverige att gå med i bankunionen. Och den kommer ju pågå nu under de närmaste 2 åren. Här är det också viktigt att följa hur bankunionen utvecklas. Och där tycker jag att det är viktigt att man färdigställer bankunionen. Den är ju ändå inte klar. Det blir ju så när Storbritannien går ut så kommer eurozonen att vara typ 85% av EUs ekonomi. Blir det ändå inte viktigare så att säga, att överväga att fundera på euromedlemskap eller åtminstone knyta närmare sig åt det hållet? Jag ser ingen stor aptit för det svenska folket i dagsläget. Det är också viktigt att vi säkerställer att det finns goda möjligheter att vara fullvärdig medlem i EU också när man inte är med i euron. Att de frågor som diskuteras som berör alla medlemsländer, att alla medlemsländer är med runt bordet. Att vi inte har någon diskriminering beroende på vilken valuta man har. Men också att nya samarbeten är öppna både för euroländer och icke-euroländer. Sverige och Danmark är ett närstående land. Som är så, hur mycket känner du att du har samarbete med de andra icke-euroländerna i de här frågorna för att kunna visa upp så att säga, en gemensam front? Ja, vi har ju kontinuerliga möten mellan icke-euroländerna och träffas ju nästan före varje ECOFIN-möte, alltså finansministermöte, så träffas ju vi länder tillsammans. Vad säger du om skattediskussionerna imorgon bitti om storbolag och liknande? Ja, självklart är det viktigt att bolag betalar skatt, men det ska inte vara möjligt för bolag att helt undvika att betala skatt, och det är ju också en moralisk fråga. Bolag har ju personal som är utbildade i skattefinansierade skolor, som kanske åker skattefinansierad kollektivtrafik till jobbet och som använder skattefinansierad sjukvård när de blir sjuka. Så självklart ska alla bolag betala skatt. Sen är det en annan diskussion i vilket land som bolagen ska betala skatt, och det är ju viktigt att det löses på internationell nivå så att det inte blir så att bolag hoppar runt och försöker helt att undvika att betala skatt. Där tycker ni lite olika i EU-familjen. Vad säger du om de skillnader som ändå finns i de här diskussionerna, till exempel med Irland? Ja, ofta så är det ju så att länder med stora hemmamarknader men inte så mycket export tycker att mer beskattning ska ske där konsumtionen sker. Medan länder som Sverige, som har ganska liten hemmamarknad med mycket stora exportföretag och många huvudkontor, tycker naturligtvis att mer beskattning ska ske där värdet produceras. Och de här diskussionerna var ju även uppe för ett år sedan när det var i Bratislava i samband med, vad var det för bolag då? Det var det... Och det var det irländska. Ja, precis, irländska. Ja, det här är ju frågor som är större än EU. Det här är någonting som diskuteras i OECD, och där är ju Sverige väldigt aktivt och driver på den agendan för att det ska vara tydligt och klart var bolag betalar skatt, så att alla bolag verkligen också betalar skatt. Så när ni avslutar mötet imorgon, vad tror ni att ni har landat på nästan? Ja, det ska vi inte säga om ännu. Och det här är ju det är ett informellt ECOFIN, så det är inte ett tillfälle där man fattar beslut, utan där vi har mer öppna diskussioner. Om vi återvänder bara till eurodiskussionen en gång till. Finns det skäl att jobba för ett permanent undantag för Sverige? Framfördes sådana åsikter i onsdags?
det viktiga är ju att vi själva som bestämmer sen vilken grund det är på. Men vi kommer att bestämma själva när vi går med i euron oavsett om man har ett formellt undantag eller inte. De här diskussionerna som euroländerna annars har, eller som snacket som går kring man ska ha eventuellt en finansminister, någon form av budget eventuellt, även om det är fram och tillbaka det där. Hur ser ni på det? Det finns ju flera frågor som är viktiga för att klara ut euroområdet och för att man ska kunna gå framåt där. Och där ser jag själv bankunionen som oerhört central och där har vi från svensk sida ibland hävdat att det kanske är bra att färdigställa de här viktiga frågorna som bankunionen men också kapitalmarknadsunionen innan man hastar vidare till nya stora projekt. Nej. Som Dijsselbloem där. Ut. Det är ingen tillfällighet. Und auf welche Sprache denn? Gerne auf Deutsch. Nein, das ist ein bisschen schwer, glaube ich. På svenska funkar jättebra. På svenska? Ja. Jaha, okej. Och after English if it's okay. Ja, svenska och engelska. Vad tycker du om att Sverige skulle få euro istället för kronor? Ja, det som är viktigt är att det är svenska folket och ingen annan som bestämmer om och när Sverige går med i euron. Men Juncker har sagt att Sverige skulle få kronan, no? Eller hur? Ja, vi har noterat vad Juncker har sagt. Vi har också noterat vad Moscovici har sagt idag. Som ju väl tonade ner Junckers uttalande en del. Och för svensk regering är det väldigt tydligt. Det är svenska folket som bestämmer detta. Vi har haft en folkomröstning av euron och svenska folket vill inte gå med. Minister Andersson, why has Sweden no interest to join the Eurozone? We had a referendum in Sweden a few years ago and there was a clear no to joining the euro. So therefore this is not in line with the Swedish government's position right now. And it's also important, of course, for the Swedish people and the Swedish government that it's the Swedish people who decides if and when Sweden is to join the euro. But you're also bound by EU treaties. Yes, but it's also up to us to decide. And we did have a referendum. The answer was no. Are you not afraid that the member states are moving ahead and also the East European countries are getting the euro maybe? So Sweden is maybe left behind in the end? I mean, we are working together with Denmark, but also the Eastern European countries that are not members of the euro to make certain that it is possible to be an active and full member of the European Union, also when you don't have euro as a currency. And of course, we are working against, there's a no discrimination policy according to what currency you have, that we can be part of discussions that concern all member states, then all member states should be around the table. But also if there are new initiatives, that they are open both to euro and non-euro countries. In a time where Europe has unemployment, populism, terrorism, is further integration of the EU or also of the Eurozone, the economical effects, is this the right way for Europe, for a union? I think that's an important issue to discuss. There are certain aspects that need to be functioning better than today. For instance, the banking union, I think, is a very good idea, but needs to be completed. But also the capital market union, which will make the Eurozone, but also the European Union function better. I think we should really focus on completing those really important projects before discussing or putting a lot of work and effort into new projects. And I also think it's important to have a discussion what kind of new projects are actually accepted among the European citizens. Thank you very much. What's the Swedish position on CCCTV? Right now we are analyzing the proposal that has come from the Commission and I mean, we are still working on it. So far in the discussion that has been so far, I mean, we can see that there are certain pros with the CCTV but also certain problems. A balanced position. Tack. Vielen Dank. Viimainen Ruotsin ministeri. Hello, Magdalena. Hello. Nice to see you. Nice to see you. Not that long. Not like we have from Hotel. Oh, from Hotel, yes, we took a walk. Yeah. Thank you. And you have to speak to enjoy the meeting.